Nu ska vi titta på Vänersborg. Johan Kock här. Får han med sig bollen? Nej, får han inte, och inte blir det någon hörna heller. Oj, det där... ja, det där var... tror jag en olyckshändelse, men jag vet inte riktigt nu, för jag ser att Västeråsspelarna blir väldigt upprörda. Här ser vi en till sån där riktigt bra djupledspassning faktiskt från Vänersborg. Och vad händer sen? Sen ser jag inte riktigt. Ah, det är en olyckshändelse. Han tappar skäret. Så att, Då var det som jag tyckte mig se, men det är klart man vill markera lite i alla fall. Kanske. Ja, det är slutspel så det ska vara lite känsligt.